morgon på er. Jag tror att jag har haft min livs värsta natt någonsin. Jag har vaknat var 50 minut hela natten och det finns så mycket jag vill säga, men jag är samtidigt så sjukt tom på ord. För er som inte vet vad som händer så rekommenderar jag verkligen att kolla de senaste bloggarna så kommer ni förstå. Men en liten kort update. För några dagar sedan så började Jonna må extremt dåligt. Hon är idag 9 dagar över tiden och runt den 5:e, 6:e dagen över tiden så började hon verkligen må jättedåligt. Vilket slutade med att hon bröt ihop och vi fick åka in akut med henne. Och hon fick träffa en psykolog och läkare och då konstaterades att hon har hamnat i en djup förlossningsdepression / förlossningspsykos. Så hon lades in på psyket där och det är det värsta jag har varit med om, att se den här rädslan i hennes ögon. Och hon bara står och gråter och jag får inte stanna där och behöva lämna henne där och inte kunna berätta vad det är som händer. För egentligen när man drabbas av det här så ska man sätta sig igång direkt, men det fanns inget ledigt rum idag eller igår, och när jag ringde nu precis när jag vaknade finns fortfarande inget ledigt rum, så hon bara ligger där och stirrar i taket typ. De har gett henne medicin och det är så lätt att bli förbannad på den man pratar med, men man måste tänka på att det är vården i sig som har personalbrist, de har resursbrist, de har brist på pengar. Det är så lätt när det handlar om ens anhörig och man blir upprörd, man blir rädd, att man kastar skiten på till exempel sjuksköterska man pratar med eller på läkaren. Men de gör verkligen sitt allra bästa med de små medlen de har och de har skött det här så sjukt bra och verkligen försökt göra allting. Men Karolinska sjukhuset stänger den här helgen, så andra som ska föda har skickats upp till Gävle eller till Västerås, för det finns ingen plats och det kommer inte finnas någon plats för Jonna här. Och det är så jävla hemskt att Jonna ska få ligga på psyket, dela rum med en person och medicineras i väntan på att bli igångsatt. Det finns liksom ingenting annat. Man håller på att söka på olika mottagningar i Sverige nu vart Jonna kan komma, och jag ska sätta mig och ringa runt nu snart också. Det här är så sjukt jobbigt och jag måste vara verkligen stark för Jonna nu. Nu gäller det att jag bara biter ihop och finns där för henne. Hur jobbigt det än är, hur mycket jag än bara vill skrika rakt ut, så måste jag vara stark och bara ordna det här för henne. Yes, jag ska sätta mig och ringa runt lite nu så uppdaterar jag er så fort jag vet mer. Och verkligen tack för all kärlek ni har gett Jonna. Hon är en sån jävla förebild och inspiration. Alltså jag är så jävla imponerad av henne. Alltså som står pall och klarar det här. Och vågar visa sig så här svag i ett så utsatt läge dessutom. Men som sagt, vad, vi hörs om en stund. Så det finns ingenting överhuvudtaget man kan göra. Och det kommer inte komma något ledigt rum. Tack så mycket, tack så jättemycket. Tack så mycket. Jag håller på och ringt i flera timmar nu och det är fullt överallt och psykiatrin där Jonna ligger, de kan inte svara på någonting, de vet ingenting, de kan bara ta en dag i taget. Och jag pratar med Jonna, hon har panik, hon är ledsen och nej, det är bara att fortsätta ringa vidare helt enkelt. Det finns inte mycket mer att göra. Ja, det som inte dödar en, det härdar en, eller vad de brukar säga. Om man inte dör då blir man starkare då. Jag är ledsen att säga det här. Jag vet, Daniel och jag då har bytt av hela dagen och ringa och hålla på. Och det är Daniels tur att vila lite nu egentligen, då vi typ inte har sovit någonting, någon av oss. Men jag är ledsen att säga att vi måste åka för vi ska hämta Jonna. Och hon har fått en tid för hinsvepning i Norrköping. Och sen blir hon inskriven på kvinnohälsan där, tror jag. Jag är inte så förvånad. Men det är bara sjukt, för hon vill verkligen inte vara i Norrköping. Och att hon inte trivs med vården där. Men ja, ska vi åka eller? Thank you.
pratat med min barnmorska i Norrköping och vi ska dit nu. Jag ska läggas in där istället och sen kommer de göra undersökningar och känna att min livmodertapp, kolla om den är öppen, om den är mjuk, om den är hård, och sen kommer vi bygga upp en plan efter det. Så de kommer göra, är det så att den är hård så kommer de mjuka upp den och sen blir det igångsättning. Är det så att den är mjuk så kommer de sätta igång mig. Men vi måste göra upp liksom en plan, för det finns många olika sätt man kan göra det på. Och vi vet inte när vi kan få till det. Men de hoppas på att få till det liksom så snart som möjligt. Men det blir inte idag som vi gör igångsättningen i alla fall. Men hur känns det med Norrköping då, eftersom du inte trivs? Just nu känner jag att jag kan vara vart som helst. Bara det sker. Känner jag kan vara i trapphus om det är så. Hur mår du då, baby? Sådär, jag har saknat er massor. Jag har saknat dig också. Nu vill jag äta något gott och duscha. Känner du äcklig? Jag känner mig så äcklig, alltså jag luktar så illa, baby, att jag skäms alltså. I did a lot of bad things, and never did I give in. Just 'cause the thought of being vulnerable made me feel less than I am. I have never felt home till you entered my door. Ja, då är vi tillbaka på hotellrummet och just nu så vill jag bara skrika rakt ut. För vi ska alltså tillbaka till Norrköping där Jonna absolut inte ville föda. Och det känns så jävla dumt, det känns så fel, det känns så jävla... Alltså man kan ju inte göra någonting, nu måste man bara bita ihop och göra det bästa av det. För hur arg och irriterad man än är så går energin åt helt fel saker. För det går inte att göra någonting åt saken. Det går inte förändra att det inte finns några BB-rum. Det går inte förändra att det här inte har gått rätt till. Det går inte förändra någonting, för det är brist på resurser. Och det gäller bara att bita ihop och använda energin till det bättre. Jag hoppas verkligen att Jonna, att det är att hon har mött dålig personal i Norrköping. Och att när vi kanske kommer dit så är det någon annan personal och det känns bättre. För just nu så är ju det viktigaste att Jonna ska må så bra som möjligt. Och att Jonna så snabbt som möjligt ska få förlösa det här barnet. Eller vårat barn rättare sagt. Jonna är just nu inne och duschar och sen är det bara att packa ihop grejerna. Och sen vuff, tillbaka till Norrköping. Vad är du på med? Hallå? Men vad är det? Ibland är han så jävla ologisk alltså. Men vad? Hello my friend! Var den där du skulle hämta? Yes! Var det alltså hemligt? Ja! Han har alltså hämtat en bagagevagn eller vad säger man? Bagagevagn! Yes my friend! Nej men jag ska inte ha något tyvärr. Okej! Oj! Hallå my friend! I go home! Nej men... Thank you! Nej men sluta, kom tillbaka man! Okej! Okay. Ja, alltså du... Är du rastlös? Jag tror du har bott i närmare 3 veckor på hotell för fan! Ja, jag är bara uppe vid 2. Det är bara uppe vid 2. Okej, vi rör oss. Kom igen, chop. Vad är det jag luktar? Det luktar jag kottar. Luktar det fräscht? Vad kul att se dig och le. Jag kom som en sophög och nu luktar jag som en blomma. Ja, jag känner det. Det låter som en mus. Ja, det här luktade gott. Skönt att se att du just nu i alla fall är lite gladare. Hur känns det då? Sådär, vi får se. Vi får ta det som det kommer, men det kan nog inte bli värre i alla fall. Nej, alltså jag tänker att alltså hur irriterad och arg man än är, hur fel den är, så får man ju tänka på att det är brist på resurser. Det är ingen enskild persons fel. Nej. Och ju mer arg jag blir på det och lägger energi på det, ju mindre energi får vi inför den kommande förlossningen. Precis. Så det bästa är ju bara att bita ihop och sen... Det blev knas helt enkelt. Ja, det blev knas, men vi försöker knasa oss ur det. Mm. Helt enkelt. Och jag vill äta god mat, för jag har inte fått så god mat. Nej, jag har sett lite bilder. Jag har sett det som grishjärna i bajs. Mm. Så nu får vi alla rösta på att sjukvården ska bli bättre. Ja, men verkligen. Man inser väldigt mycket saker och... Människor som inte har varit i sjukvården på det här sättet. Man önskar nästan att de hamnar där utan att liksom låta konstigt. Så att de förstår hur mycket brist det är, verkligen. Mm. Men all kredd till fantastisk personal återigen. Ja, alltså som verkligen gör allt för att det ska bli bra. Ja, ska vi packa ihop? Japp. Vad fan är det här? Ja, men jag skulle ramat in den, men nu händer det ju massa andra saker. Har du tagit med den här till Stockholm när vi inte ens har plats för bagage? Ja.
Men jag skulle rama in den, men sen händer det ju annat. Rama in den var? Jag är i en rambutik. Och det har vi tid med. Vi hade haft tid om det inte hade hänt. Men ni hör ert snack där. De där politikerna ska få gå rundvandring med mig på sjukvården. Ska de få det? Ja, de ska gå runt. Malaka, kolla här. Malaka, kolla här. Det är bra. Ja, nu drar vi. Det som känns mest ironiskt är att vi nu har bott här så länge för att åka tillbaka dit man kommer ifrån. Och nu ska jag ska inte tänka på det här, för det gör mig bara arg som sagt. Det är ingenting vi hade kunnat påverka eller göra annorlunda, så släpp de tankarna, Jocke. Ja, men herregud, människa. Fastna på tröskeln. Det är snällt att du hjälper mig. Vad sa du? Den Daniel... Jag kan ju inte filma och hjälpa samtidigt. Bye-bye, my friend. Bye-bye. Framme i Norrköping på förlossningen. Jonna har väldigt ont nu. Är det rätt väska? Japp. Yes. Jag vill bara packa ner lite i den. Okej. Okay. Okay. Så får vi se hur mycket vi kan filma här. Och hur mycket vi orkar filma. Jonna är dödstrött just nu. Mm-hmm. Ska jag försöka få ner den? Vill du ha ett byte med mig då? Ja. Yeah. Får vi hoppas det är lite trevligare personal än vanligt här då. Tänk att du åker alltså upp 3 veckor till Stockholm för att du absolut inte vill föda här. Mm. Och så hamnar du här ändå. Mm. Det är ödet, baby. Det är ödet. Eller svensk sjukvård. Då kör vi. Ska jag ta med den där eller? Ha. Syns vi om en stund. Ciao. Ciao. Problem med parkering? Big problem, my friend. Big problem. Jag ska parkera om. Det roliga är ju att de här på BB vill ju ha oss lika lite här som vi vill vara här också. Så det är verkligen så här... Ömsesidigt. Ja. Ja, men ibland, man vet ju inte, det kan vara jättebra personal. Ja, det behöver ju inte vara sur personal. Vi håller tummarna. Nu håller vi tummarna. Kommer du in? Jonna ska ju då läggas in på kvinnohälsan här, men vi skulle upp till förlossningen först, så skulle de väl undersöka Jonna och kolla. Och i och med att hon har ont nu så får vi se hur starka verkar det här är också. Ja. Fan vad lugn jag är faktiskt. Men det kommer väl sen, mina flips. Det är faktiskt många som har frågat så här, hur känner ni för förlossningen? Jag känner bara så här. Jag är inte duggrädd, jag är inte duggnervös. Jag vill bara att ungen ska komma ut nu alltså. Jag vill också då, för jag vill se dig må bra och vara glad igen. Jag vill bli en familj, baby. I alla fall peppat upp det med energi, känner jag. Mm. Fyll på det lite. Med kärlek. Med kärlek. Man blir så här orolig när man ser Jonas läppar när de så här skiftar i lila blå. Det var inte så bra. Nej, då får jag göra lite prover på det. Förut så fick jag alltså världens, du vet, så här, när man typ mår illa och det bara känns som en ström i hela kroppen med värme. Och man bara svettas och svettas, men när du känner på dig så här är det svinkall. Så fick jag förut. Det var inte nice. Det är inte nice. Då är vi hemma, eller framme. Hemma är vi inte, framme. Här ligger du och steker. Mm, jag gör ju det. Igen. Vad händer då? Kurva som vanligt. Är vi inne på vår 20:e kurva eller?
Och sen skulle doktorn komma med. Mm. Men det händer ingenting idag, utan du får stanna kvar på någon motsvarighet till psyket, kvinnohälsa typ. Alltså jag vet inte helt talat. Jag har ingen aning. Jag har ju förberett lite grejer åt dig här ifall vi får långt tråkigt. Mm-hmm. Kolla lite blodtryck, lyssna lite hjärta, spela lite trumpet. Och sen har jag till och med bjudit på en cola zero, det är inte varje dag. Jag vet ju att när du har sänkt av kameran kommer du bara, men ge mig den. Du får låna en rekvisita bara. Tack baby. Vet du vad jag ska göra? Nej. Bollen. Bollen, ska du studsa? Svar ja. Okej. Och där var mobilen ja. Det här minnet kommer jag alltid ha från din förlossning när vi tittar på film hemma. Och så försöker man lyssna på filmen. Sitter du så här? Hela filmen så här. Jag kan inte hålla still. Hej Jonna, det är jag som är doktorn. Vad skulle jag göra om doktorn kom in och åkte på den här? Det går ifrån. Hej Jonna, det är jag som är doktorn. Hjärnan är helt död nu, men jag är på väg ut och tänkte uppdatera Daniel om läget. Jonna gör ett urinprov och väntar på läkaren där inne. Så vi ser om rackarna någonstans här ute. Vart är det jag ska nu då? Entréplan. Ja, men det måste ju vara i alla fall. E som i entréplan. Ja. Nej. Nu åker ju inte isen. Åker den? Nej. Jag hör inte om den åker, så nu får jag världens panik. För fan, tryckte jag för många gånger här nu. Jo, nu öppnas det. Åh, frihet, frihet. Ingen Daniel. Ingen Daniel. Vart är han? Vad är det så jävla, vad är det nu? Jag skulle vara snäll och ge dig en update här. Ja. Vänta på läkare. Sen ska du och jag åka hem och Jonna stannar. Imorgon är det ett planeringsmöte. Hur snabbt de kan sätta gångerna. Och om det finns lediga rum till det. Och salam aleikum. Och vad händer nu då? Det var ju där jag sa. Jag menar alltså själva igångsättningen. Ja, ett möte om dig imorgon. Möte bara? Ja, men det finns inga lediga platser. Här också? Yes. Vi har lånat ett rum nu som ska bli upptaget snart. Det är lite finare rum. Ja, det var fint rum faktiskt. Okej då. Ja, ja. Det är väl bara vänta och hoppas på det bästa. Okej, okay, my friend. Bye. See you later. No. See you later, alligator. No, don't leave me here. See you later, alligator. Hey. Ingen doktor. Ingen doktor än. Hon fick springa på jour. Ah. Mm. Det känns inte som att jag behöver bli större, men tack. Jag löste nu. Vadå? Jag har skrivit upp det på dagens plan. Va? Vad står det? Föda Lunabell. Alltså, då måste man gå efter det, eller allt som står på tavlan är rätt. Men du glömde ett E. Va? Du glömde ett E på Lunabell. Oj, oj, nu ser jag. Jag fixar. Vad tur. Nej, oj. Vad fan. Så. Det började inte bra, baby. Nej, det här började inte bra. Nej, fy på det. Då har en doktor varit här och känt på min livmodertapp. Och vi skulle alltså kolla om livmodertappen var mogen. Eller om den är öppen. Eller om den är helt sluten och så vidare. För att kunna göra upp en plan vad som ska ske nu liksom. Och vad vi ska göra. Och det visar sig att min livmodertapp är väldigt svår att nå. Och blutar lite bakåt om man säger så. Och så hon fick liksom inte in fingrarna helt så för att göra en hinsvetning. Men jag är öppen 2 centimeter, så det har hänt någonting i alla fall. Och jag ska få sova här tills imorgon. Och då ska vi kolla igen, för det kan vara så att jag får verka liksom under natten. Och sen att saker och ting sker då.
Ja. Så ni får följa med mig hem till huset faktiskt till och med. Så kommer vi tillbaka till Jonna här imorgon. Mm, och så ser vi vad som sker då helt enkelt. De får i alla fall ett fräschare rum än där i Stockholm i alla fall. Ja, det är ju betydligt mycket större. Och fräschare. Och jag är ensam. Det luktar inte gammal kattmamma här. Nej, som tur är, det är ju väldigt fint här. Och det är faktiskt en ny BB-avdelning. Ja, det var väldigt fräscht. Så den är väldigt så här nyöppnad om man säger så. Mm, det fixar sig. Mm, det rånar vi. Oh, jag kommer att bitmärken i käken. Nej, men jag hoppas i alla fall att kunna sova bättre än vad jag gjort de senaste dagarna. Det och att vi snart föder så jag äntligen kan få åka hem. Nu får du ta med kameran och umgås med dem. Mm. Då ska vi ut och se om vi kan hitta Daniel igen. Men det känns mycket bättre att lämna henne idag än vad det gjorde senast i Stockholm när vi lämnade henne på psyket där. Även om hon absolut inte mår bra fortfarande så känns det som att hon har ett hopp nu. Att det händer någonting, hon är på plats på en förlossning. Så jag tror att det gör att det känns lite bättre. Men vi ska försöka hitta ut härifrån. Hej då, baby! Hej då! Jag behöver inte åka långt ifall förlossningen startar. Nej, det är i alla fall bra. Puss, puss! Jag trodde verkligen att nästa gång jag låg i den här sängen så skulle jag vara förälder. Jag har tänkt så hela tiden, varje vän eller något man träffar bara, nästa gång vi ses då är ni föräldrar, men nej, en väldigt envis kravat där som inte vill komma ut. Men i alla fall, shit vilken resa vi har gjort och shit vilken graviditet vi har varit med om. Och oavsett vad som händer så kommer vi alltid kunna se tillbaka på det här och bara, hur fan pallade vi? Men det gjorde vi, för det vet jag att vi kommer göra. Och verkligen tack för allt ert stöd, ni är helt underbara. Jag vet inte vad vi skulle ha gjort utan er. Jag är så trött att jag håller på att avlida, så jag ska försöka sova några timmar nu och sen åka tillbaka till Jonna. Ah, så gott på er. Ni är amazing. Ses imorgon. Звуком и это мания, подобно настоящей магии, что взрывает от начала до конца твое сознание. One.